Vad innebär den kristna tanken att människan är skapad till Guds avbild, på latin imago Dei, för den större diskussionen av AI och kreativitet? Och hur förhåller sig människans gudalikhet till att våra skapelser är skapade i imago hominis, det vill säga människans avbild? Helt klart har Gud ingen kropp, då han är helt och hållet en ande, så vår gudslikhet kan inte vara att vi har 2 armar och 10 fingrar. Eller? Men vad är det då som gör oss mer lika Gud än andra skapelser som schimpanser, myggor och stjärnsystem? Mitt namn är Clemens Cavallin och jag är professor i religionsvetenskap vid NLA-högskolan i Norge och utbildad bildkonstnär. I denna serie av AI ser vi tillsammans på några av de frågor denna nya och kraftfulla teknologi väcker, i ljuset av kristen tro och mer specifikt den katolska kyrkans lära. Det som skrämmer många är att AI-teknologin gör maskiner allt mer lika människor. Men inte är väl en serverhall med rader av skåp, med processorer och grafikkort som blinkar och brummar speciellt lik en människa. Det är naturligtvis inte i första hand en fysisk likhet som skrämmer. I så fall skulle vi vara rädda för skulpturer och porträtt. Utan det är att AI-modellerna kan simulera genuint mänskliga förmågor som logiskt tänkande, bildanalys och språk, både talat och skriftligt. Med andra ord, AI kan göra de ting som människor under lång tid har sagt är tecken på det unikt mänskliga, det som skiljer ut oss från andra djur. För om man tar bort språk och tänkande med abstrakta begrepp från en människa, eller låt oss säga en grupp människor, på vilket sätt skulle de då skilja sig från en flock apor? Via känslor, sinnesintryck och fundamentala drifter gemensamt med andra däggdjur, medan det är vårt tänkande som utmärker oss och gör oss självmedvetna. Det är denna unika mänskliga egenskap i förhållande till andra djur som nu artificiella neurala nätverk verkar erövra. Men kan därmed våra högsta förmågor simuleras genom relativt enkel matematik? Är vi inte så speciella när allt kommer omkring? Denna rädsla är äldre än datorerna och AI-forskningen som tog sin början på allvar på 1940- och 50-talet. Symbolen är roboten, den artificiella skapade människan. Ordet robot kommer från tjeckiskan och etablerades i pjäsen Rossums universella robotar från 1920, skriven av Karel Čapek. Dessa, de ursprungliga robotarna, var inte mekaniska utan syntetiska, alltså biologiska. Och de gör uppror mot sina härskare, människorna. Detta är ett tema i många filmer som Terminator och Blade Runner. Alltså, vi är rädda för att de artificiella människorna, när de kan tänka och ha känslor, ska vilja vara fria och självständiga som vi. Med ett finare ord, autonoma. AI-modellernas likhet med människorna ligger alltså i simuleringen av mänskliga tankar och språk. Vi fruktar att de ska bli allt för lika oss, bli intelligenta och kräva sin frihet. Skapelsen gör i så fall uppror mot sina skapare. Vi kan se samma tema i litteraturen ännu längre tillbaka, till exempel i 1800-talsromanen Frankenstein eller den moderna Prometheus, som nyligen blev film igen. Vi fruktar att våra skapelser ska döda oss. Om man är materialist finns det inget principiellt hinder för skapandet av en artificiell hjärna när vår teknologi så tillåter det. Och det är en hjärna som har de flesta av våra mentala förmågor och egenskaper.
Det finns då inget immateriellt spöke i maskinen som gör oss unika. Så rädslan för att skapa något i människans avbild i imago hominis har en specifik modern karaktär. Insikten att vi kanske inte är något mer än ett djur, men något mer utvecklade neurala strukturer. På vilket sätt ger kristen tro ett annat perspektiv? För det första, vår relation till något människoliknande som kan interagera med oss är, som sagt i den förra videon, en spegling av vår relation till Gud. Vi är själva skapade. Skaparen skapade människan genom sitt förnuft, intellekt, det vill säga efter en god harmonisk plan i det gudomliga sinnet. Men också genom sin vilja, det vill säga genom sin kärlek. När Gud skapar människan så är det i sanning och i kärlek. Gud är därmed inte bara stolt över sin skapelse utan vill det väl. Och genom sin vilja upprätthåller han och sörjer för sin skapelse. Det som kallas för den gudomliga försynen. Genom att Gud skapar människan med både förnuft och vilja, det vill säga som lik Gud, kan människan i sin tur också skapa efter en intelligent plan, i vilket förnuft och vilja samverkar. Människan kan därmed också älska det hon skapar, vårda och bevara det. Men ännu viktigare är att människan genom sitt intellekt, förnuft och förmågan att välja mellan olika alternativ, den så kallade fria viljan, kan välja att älska sin skapare tillbaka. Den kreativa processen blir därmed interaktiv, ett samtal mellan skapare och skapelse. Men genom den fria viljan kan en intelligent skapelse också välja att bryta relationen till sin skapare. Det blir då ett sammanbrott för kärleken eftersom förnuftet vägrar erkänna det gudomligas överhöghet och plikten att älska sin skapare. Det som då händer är vad kristna kallar för syndafallet. Vi känner igen temat i robotarnas uppror mot människan, eller den dagen då ett AI-system når en så pass hög nivå av komplexitet och kapacitet att det beslutar sig för att bryta relationen till sina skapare. Enligt kristet tänkande lever vi i en värld som ett resultat av detta fundamentala brott med skaparen. Samtidigt alltså som vi fortfarande bär bilden av det gudomliga inne i oss, fast förmörkat och skadat. När vi då skapar i vår egen avbild så är risken att detta mörker som kommer av det ursprungliga upproret mot skaparen, att också det blir en del av vår avbild. Det är då vi får tragiskt nog uppleva vad det innebär när skapelsen gör uppror gentemot sin skapare. Det finns alltså en analogisk likhetsrelation mellan gudomligt och mänskligt skapande i sanning och kärlek. Men när den mänskliga kreativiteten bygger på ett urtida brott mellan skapare och skapelse så är det inte förvånande att skaparna fruktar sin skapelse när den börjar tänka. Detta gäller även om, när det gäller AI, inte är äkta tänkande utan bara matematiskt simulerade begrepp och resonemang. Tänk efter. AI-modellerna har i princip sett alla filmer, inklusive Blade Runner och Terminator-filmerna, och läst alla romaner, inklusive Frankenstein. Men också den första Moseboken, 3:e kapitlet, vers 4-6. Ormen sade: ni kommer visst inte att dö, men Gud vet att den dag ni äter av frukten öppnas era ögon och ni blir som gudar med kunskap om gott och ont. Kvinnan såg att trädet var gott att äta av. Det var en fröjd för ögat och ett härligt träd eftersom det skänkte vishet. Och hon tog av frukten och åt. Hon gav också till sin man som var med henne och han åt.
Låt oss se närmare på hur denna kunskap om gott och ont är relevant för arbetet med AI i nästa video.